Ja, det är T5 ja. Som är lite uppsmidd så. Sen är det rörchassi i hela bilen. Nej, den är konverterat till bakhjulsdrift så det sitter ju Merca bakaxel på den. Fast hur många år tog det? För att 6-7 år ungefär. Jag var ju bara 13 år när jag började på den. Alltså även när Biltokyo åker till Oslo för att titta på bilar så hamnar man ju lätt hos svenska favoriter. Den här Nukt pickuppen såg jag på Elmia och den har varit med massor med tidningar och sådär när jag säkert sett det. Ett helt jävla otroligt bygge. Och här är det inga genvägar. Här är allting ombyggt. Man tänker ju V70, ja då är den framhjulsdriven. Nämensa. Ja men det är väl Volvo-grejer. Lite Mercedes, lite BMW, lite ZF och ett jävla hantverk. Men nu, det är inte jag som ska prata, det är Marcus som har skapat den här fantastiska bilen. Presentera dig, vad heter du och vad 17 har du ställt till med? Marcus Mattsson heter jag och det här är min V70 jag har byggt om lite grann. Lite grann? Ja, precis. Då får jag fråga, för jag har då en 744 turbokonverterad och sådär. Och alla mina kommer säga, fan det är ju EPA-bil. Ja. Liksom. Var det så att det började som en EPA ja, här precis. också? Det skulle varit en A-traktor från första början. Ja. Jag var ju bara 13 år när jag började på den. Sant. Sen spårade jag lite grann, skaffade en annan A-traktor emellan och sen var det 18 helt plötsligt. Och då ville jag inte ha en A-traktor glida omkring i. Nej. Så då var det andra planer. Men du behöll, alltså just med flaket, det är ju fantastiskt. Om du börjar med det, alltså du börjar med alltså en V70 och bygga om till flakis kan Ja, precis. Så taket var ju redan borta. Så att det var bara att fortsätta köta på med något coolt koncept i flaket. Ja. Och om vi tar breddningarna, skitsnygga, plast eller plåt? Det är plåtbreddat där. Stötfångarna är ju plastbreddade, sen är det trösklarna utflyttade i plast och sånt där. Ja. Och liksom bakvagns, hela liksom coilover-setupen här, det är ju ett konstverk i sig. Ja, tack. Hur hamnar du där? Varför gjorde du ingenting enkelt istället? Nej, jag vet inte. Jag tyckte inte det skulle vara så snyggt med ett vanligt fjäderbenstorn och sen har vi kollat lite på Koenigsegg och så grejer som det ser så jävla snyggt ut. Så vi ville hitta på något eget här som fyller ut lite så det blir lite liv i flaket. Ja, för den är ju fantastisk. Alltså hela det här är ju bara med... Det är ett konstverk i sig. Ja, tack. Liksom. Men du, alltså hantverket i det här, både med bocka rören och bocka plåten och allting. Vad jobbar du med det till vardags? Jag jobbar som bilmekaniker på Merca bara. Okej. Ja. Men fast då är man ju inte plåtslagare för den sakens skull. Man får lära sig själv helt enkelt. Men hur har du gjort? Har du kört engelskt hjul eller typ hammare och mothåll eller? Ja, det här är ganska basic. Jag laserskurit en skärmkant som jag har fäst med pinnar där jag vill ha den. Och sen har jag bara gjort en mall i plåt och sen klippt ut. Sen formades inte plåten alltid lika bra som mallen då, som man har gjort om det ett par gånger. Ja, men skitfint. Men jag hör ju att du har ljud i också. Ja. Men motor och så då? Är det fortfarande framhjulsdriven? Ja, den är konverterat till bakhjulsdrift så det sitter ju Merca bakaxel på den. Och var har du hämtat den ifrån? Från en E-klass från 07. Alltså en 211 Ja, då, precis. Samma som jag hade ju en 211 och åkte i så att jag skaffade en reserv om det skulle gå sönder. Så sålde jag bilen så då tänkte vi kan sätta den här istället. Men fan vad glad jag blir att det är några ungdomar som gillar bakhjulsdrivet också. Ja, det ska det ju vara. Man ska kunna börna lite. Okej, men maskinen då? Är det fortfarande 5 eller? Ja, det är T5 ja. Som är lite uppsmidd så. Sen är det rörchassi i hela bilen. Och sen nya Volvo V90 inredning. Och pinnen där tyder ju på att du har kört manuell också. Ja, vad är det för låda och så då? En 6-växlad ZF-låda. Okej, alltså BMW diesel då? Ja, en diesellåda är det. Ja. Så vi har kapat av svepet och svetsat dit ett M90-svep. Ja. Som passar på vitblocken direkt. Just M90H då va? Ja, det spelar ingen roll egentligen. Det är bara svepet. Nej, just det. Det är bara svepet ja. Men är den tvärställd fortfarande eller har du rakställt den? Den är rakställd. Ja men vilket jävla arbete. Du är ju biltokig på på riktigt. Ja, det var lite. Fast hur många år tog det? För att 6-7 år ungefär. Ja, men det syns ju. Man får lära sig allting själv så att det tar ju tid. Man får göra om grejer och så. Ja. Men vad känner du för bilen nu när den är färdig? För jag menar, du har ju fått massor med beröm för den. Men alltså är det så här så att du tänker, nu kan jag aldrig köra med den? Eller jo, den ska läggas in i vår så ska den börja brukas. Ja. Nej, otroligt kul. Men alltså när du har gjort det här, det brukar ju vara så att bilbyggare börjar tänka på nästa projekt då. Liksom. Jo, men det finns i tankarna. Vad har du för planer då? En Merca 124 med rörchassi, kolfiberkaross, en 6 diesel.
Ja, okej. Alltså OM 606 eller? 648 blir det. Common Rail istället. Jävlar. Men då vilken 124, alltså varför sedan 4-dörrar? Nej, sedan 4-dörrars. Ja. I grunden där är en 500 som är nedkapad. Just. Jaha, du har den redan eller? Ja, bara själva skalet i kolfiber. Men jag ska Ja. skaffa ett chassi som man kan börja bygga på. Wow, vi har ju samma bilsmak. Jag Ja. älskar ju 124. Ja, det alltså. var skitsnygga faktiskt. Men vad kul, men du, när du har reggat in den, kan jag inte få komma så här, vi filmar när du kör med den Ja, också? absolut, det tycker jag. Det ska vara jävligt kul. Ja. Bra. Tack så jättemycket.